Swedish. Finland Swedish. En. Ett. En. Två. Två. Tre. Tre. Fyra. Fyr. Fem. Fem. Sex. Sex. Sju. Sju. Åtta. Åtta. Nio. Nion. Tio. Tio. Gärdsmygen hade byggt sitt rede i vagnsskjulet. En gång var bägge föräldrarna bortflugna. De hade velat finna mat till sina ungar och hade därför låtit dem vara alldeles ensamma hemma. Jädrarna boet sitt i bilskjulnat. När jag var gammal han har bojkin flugin ut. De har velat få några ungar. Kan äta och ha lämnat de små ensam. En liten tid senare kommer fadern åter hem. Vad har hänt här? Frågade han. Vem har gjort det något ont? Ni är ju skrämda från vett och sans. Efter att ha kommit far, vi rent tillbaka hem. Ha inna, säger han. Vem har skadit ni? Ni har lepa korrekt nu. Åh, far, säger det. Det kom ett riktigt stort monster förbi. Han såg så grym och hemsk ut. Han stirrade rakt ner i vårt rede med sina stora ögon. Det fick oss att skaka av skräck. Åh, far, det säger nu. Kom och stod in gråkbe förbi just. Han såg hård och besk ut. Han blängde på ojt vårt. Men han stod i ögon. Det skrämde oss. Var det så, säger fadern. Och frågade åt vilket håll han sprang. Jo, han gick den vägen, förklarade det. Det där så fader förensa. Vart tog han vägen? Nå, det säger. Han gick ner för den vägen. Vänta här, säger fadern. Jag ska nog komma i fatt honom. Ta det bara lugnt, jag ska nog få fast honom. Och så ger han sig iväg. Då han kommer runt hörnet går det upp för honom att det är ett lejon som går där. Vänta nu, fader Reisegin. Jag är efter honom, Ora är inte barn. Jag ska golva honom. Ta på flygen efter honom. Men han kommer inte nog att vara lejonet som hänger där. Men Gärdsmygen är inte rädd av sig. Han landar på lejonets rygg och ger det en ordentlig utskällning. Varför tar du det för mig att komma till vårt hus, väser han, för att skrämma mina barn? Men ja, det var inte någon bok. Han lyssnade på lejon och ryggen började skäll på honom. Varför visar ni mig att kom till mig, säger han, och bokorna om barnen min. Lejonet låtsas inte märka något och bara fortsätter sin vandring. Det gör den lille skrikhalsen ännu mer rasande. Du har inte något där att göra, men det kan jag tala om för dig. Lena bryr sig inte om att hjälken går. Det är en lille munt i griset här. Ja, Jin. Det är nog inte något jag gör. Och om du bara skulle våga komma tillbaka, då ska du nog få se. Jag gör det inte med glädje, säger han, och lyfter därmed sitt ena ben. Men jag lovar att jag knäcker din rygg. Ja, om du kommer tillbaka sen, då får du se. Men inte han att göra, säger han. Och han lyfter bara med benen. Man ska ju bryta ut på en med benet mitt på en sekund. Därefter flyger han tillbaka till redet. Så, barn, lugnar han den. Nu har han lärt sin läxa. Honom ser ni aldrig mer. Därpå flyr han till boet. Ja, ni barn säger han. Jag ska lära sig en läxa om han inte kommer tillbaka.